Om lite drygt 2 veckor så är det dags för en av årets höjdpunkter. Det årliga firandet av miniatyrrävens dag. Bakom denna högtid står Mjölby porslinsrävsmuseum som startades i mars 2009 och som har som slogan Mjölbys kanske främsta museum för små och mindre rävfiguriner. Jag har gjort mitt yttersta för att försöka hitta någonting som styrker detta påstående. Jag har faktiskt inte hittat det. Och inte heller något bevis för att det finns något annat museum i världen som är specialiserat på porslinsrävar. Konstvetaren och konstnären Mattias Frisk står bakom Mjölby porslinsrävsmuseum. Du har beskrivit det som att du härmar museer. Mm. Hur gör man det? Och hur betraktar man ett museum som ett konstprojekt? Vad är det man ser då? Det ska vi få veta nu. Välkommen Mattias Frisk. Tack så mycket. Ja, fredagen den 13 mars 2009. Sverige håller väl på och ruskar av sig snöslasket. Men mörkret hänger sig fortfarande kvar över prästgårdsliden i Mjölby. Jag kanske tvekar lite grann när jag håller muspekaren över publiceringsknappen. Inte för att jag vet att det jag ska göra kommer att sätta igång en händelsekedja som faktiskt slutar med att jag står här, skitnervös, och pratar för er. Men det som händer är faktiskt att det här blogginlägget görs. En spännande rävsamling i Mjölby, exklusivt online-museum. Men för att få lite grepp om det så måste vi backa ett par veckor från det här inlägget till när jag och min sambo Maria gick på en loppis och jag funderade på vad ska man samla på för att det ska bli roligare att gå på loppis. Maria hade samlat på porslinskatter. Det tyckte vi var lite för enkelt. Det finns för många porslinskatter på loppisar och hundar också. Så att hon tyckte att porslinsrävar, det kanske vore vara en bra idé. Sagt och gjort, efter ett tag så hade jag tillräckligt många för att kunna göra den här första. Och ni ser ju direkt att det misslyckades ju från början. Det är ju en porslinsräv och 2 i glas. Eller som min kompis, som var den enda kommentaren på det här, skrev: en i glas, en räv och en godisbit. Ja. Det var den om den. Ja, räven har ju då en ganska hängt med oss som kultur ganska länge. Den har ju hängt med oss i våra trakter när vi har bosatt oss, börjat jagat och samlat, och den har sakta smugit sig in i våran berättarkultur också. Ni känner ju säkert igen många historier med räven är central i dem. Och här har vi ett exempel på en räv med trollkar i vinterlandskap. Och det tycker jag passar ganska bra nu när det är Halloween, att den är orange. Räven och den här trollkarlen har en orange kappa på sig där. Och det här är en ganska typisk föremålsbeskrivning från Mjölby porslinsrävsmuseums Facebook-sida. Det är där vi har vår främsta katalog. Och det är ju såklart en alldeles självklar medveten feltolkning, felläsning av objekten. Och i det här så kan man väl säga att museet är ett sorts projekt som bråkar med de här formerna för vad som är rätt och fel med museer och även med konstbegreppet skulle jag säga. Vi har ungefär 200-250 objekt i samlingarna. Ligger lite efter med inventeringen. Och jag kan väl säga vi har ungefär lika många objekt som Flygvapenmuseum har flygplan. Men någonstans där så kanske likheterna slutar eftersom vi är ett online-museum.
och har inte riktigt samma krav på lokaler och sånt som Flygvapenmuseum har. Jag kunde ju faktiskt ta med mig ett objekt i samlingarna här. Jag vet inte om ni ser det, kanske någon längst fram ser. Här. Det är som sagt ett online-museum. Men vi har en fysisk samling, så det är liksom inte så att det är liksom ett hittepå att vi bara samlat in bilderna och sen presenterat dem. Det finns en ordentlig samling och det har donerats en hel del objekt till museet. Och vi har även gjort inlån, digitala inlån då. Ja, finns det några miniatyrrävsentusiaster i den här lokalen? Är det någon som har en miniatyrräv hemma? Ingen. En. Två. Är det någon som har fler än en? Nej. Nej, det är ju så att miniatyrräven är ju inte så vanlig i Sverige som vi önskar på museet. Så det är någonting vi jobbar på. Att skapa lite kunskap kring. Jo. Det är ju en tolkningsfråga då ifrån. Som sagt. Det började med att jag skrev väldigt dumma inlägg på min blogg. Snart började det här liksom växa till sig och jag började lägga upp det på Facebook och det började skapas intresse för det och jag började få in donationer. Och någonstans så blev det oundvikligen så att det blev någonstans ungefär mitt emellan ett konstprojekt, ett amatörmuseum, samhällskritik och kultursatir. Och jag har en bakgrund som konstvetare och konstnär och att det blev så här rörigt och vad ska man säga konstigt har ju mycket med att göra att jag läste en D-kurs i konstvetenskap samtidigt som jag håller på med det. Du vet, man är helt insnöad i någon sorts teori, snömos och allting går att vända och vrida på och läsas åt olika håll fram och tillbaka. Ska man tolka saker? Vad är det som är äkta? Vad är falskt? Vad är konst? Någonstans där höll jag på och bråkade. För mig själv ganska mycket i den här bloggen och på Facebook. Men som sagt, fler och fler hängde på. Och det finns så mycket att säga om det här. Det är svårt att beskriva ett museum på 20 minuter, va? Det är den där. Men det är så här att konstbegreppet vet alla som har kommit i kontakt med det med konstvetenskapen och sånt konstmuseer. Det är jättebökigt. Och det är någonting jag vrider och fram och tillbaka på det här. Men sen så har vi också museibegreppet som också är lite, kan vara lite luddigt. Det finns någon sån så här, det finns en tanke om att museum ska vara samhällsnyttiga. Det finns gärna en tanke om att konsten ska vara samhällsnyttig. Att den ska vara av godo. Jag vet inte riktigt om jag ställer upp på den här instrumentaliseringen av konsten. Jag tycker att man bara kan göra saker för att man behöver göra dem. Och någonstans där så kanske det blir någonting som blir intressant. Eller så blir det inte det. Och så får det bli vad det liksom blir utav det. Men då när mitt porslinsrävsmuseum ska lajva, eller mitt konstprojekt Mjölby porslinsrävsmuseum ska börja liksom leka museum, då blir det ju liksom någonstans att jag måste ta upp alla de här bitarna som är viktiga för ett museum. De måste ju liksom finnas i konstprojektet. För annars så blir det ju inte riktigt det. Samtidigt så avslöjar sig konstprojektet som ett konstprojekt ganska enkelt. Med sådana här föremålsbeskrivningar som den här tomten då, som är trollkar. Men det finns ju en poäng i att läsa de här sakerna fel. Att främmandegöra saker. Att man liksom går ett steg ifrån och ser vad kan det här annars vara? Och vad får vi syn på när vi gör den utzoomningen? Så att mitt mål med museet är inte att komma fram till något speciellt nyttigt alls. Det är någonting jag bara gör för att jag tyckte det var kul. Men om det finns någonting i det så är det ju för att undersöka det som ett projekt, undersöka en form för konstnärligt skapande. Vilket jag kommer komma in på lite grann. Men jag kan tycka att det kan vara intressant när vi pratar om att bygga utställningar och allt sånt här runt omkring att
det är ju ganska trevligt att bara skapa saker och se hur de kan användas också. Att man inte blir så här helstyrd på någonting. Att man har ett mål och nu måste vi göra det här för målets skull. Och sen så missar man alla de här avkrokarna och sånt som finns runt omkring. Där är den konstnärliga processen bra, tror jag, att tänka. Vad händer om vi tar de här sakerna och börjar röra ihop dem och sen, oj, det här kunde ju bli så här. Nu ska jag byta bild. Och då har jag alltså skapat ett museum som i viss mån skapar sin egen föremålskontext, sina berättelser och sina egna avgränsningar som en konstruktion. Jag har varit jätteintresserad av berättandet jämt sedan jag var tonåring. När jag började spela rollspel, Drakar och Demoner, satt jag var spelledare och byggde upp en värld. Och någonstans där så tycker jag liksom att man kan dra en likhet till alla sådana projekt man drar igång. Man skapar ju en typ av värld vad man än gör. Vi skapar berättelser kring allting. När vi sätter samman en föremålssamling till exempel, så skapar vi en berättelse. När vi bestämmer att vi ska ha ett museum, så skapar vi en berättelse. Vi börjar trycka saker runt omkring, så blir det trycksaker som en del av den här berättelsen. Och när jag läste konstvetenskap så var det väldigt viktigt med kontexten. Hur man tolkar ett föremål är beroende av dess kontext. I vilket sammanhang betyder ett föremål en viss sak? Och det tog jag liksom med mig och tänkte, kan man skapa en egen kontext? Kan jag skapa en rundgång i det här projektet? Att jag säger att den här räven är värd mycket på något sätt för att jag sätter den i samband med ett museum som jag skapar. För porslinsrävar är ju inte värda speciellt mycket. Men börjar man liksom säga att det finns ett porslinsrävsmuseum, då börjar man ju öka betydelsen av dem. Och jag har många vänner som liksom tycker att det är jätteintressant att gå och hitta porslinsrävar. Och inte bara donera dem till museet, och de köper det själva för att det är kul helt plötsligt. De har fått en liten värdehöjning. Och då kommer jag in på någonting som jag tycker är viktigt i sammanhanget. Och det är det transmediala berättandet och gestaltandet. Transmedialt konstprojekt kallar jag att Mjölby porslinsrävsmuseum är. Och vad menar jag med det? Jo, alltså, det är en berättelse som sker på många olika platser samtidigt. När jag skapar merch så skapar jag liksom en mikronarrativ, kan man säga, om museet. Jag skapar liksom en liten namnbricka. Det är en del av det här stora, viktiga som blir museet. Men även när jag skriver på Facebook om rävarna så är det en del av ett mikronarrativ. När vi gör en utställning så är det där. Det händer att vi gör utställningar, fast det är väldigt ovanligt. Men det här är liksom de texterna, om man ska säga, som jag har identifierat. Sociala medier, en typ av narrativet. Närvaron etablerad media, det är också små berättelser om museet, utställningarna, merchen, hemsidan. Sen håller jag på lite med utrustning och administration. Som till exempel, här har vi antalet följare på Facebook i oktober 2023. Och beroende på hur man presenterar information kan man ju framstå som mer eller mindre betydelsefull. Ni ser att vi är ett medelstort museum i Sverige. Nej, men det är faktiskt så att Facebook är ju superbra plats för ett digitalt online-museum. Du kan liksom integrera med alla, du kan liksom lägga upp videos, du kan göra allt typ där. Så vi använder liksom Facebook mer än vad vi använder hemsidan till exempel. Och det är kanske en tankeställare. Kan det vara så att det kan vara användbart faktiskt i andra sammanhang också? Och nu märker jag att jag säger vi. Jag har ju alla roller på museet. Här är lite medianärvaro. Det är ju så att jag läste lite media- och kommunikationsvetenskap och det blev ju supertydligt där att media gillar ju saker som är knäppa. Det tog jag verkligen tillvara på, skrev pressmeddelanden och sånt. Sen har inte jag jagat så mycket, utan det blir liksom att någon får nys om det och sen så får man... Besvikelsen blir ganska stor när jag inte är jättekonstig och sitter i en liten källare i Mjölby och har världens största miniatyrsamling. De bara, finns det inget museum? Nej, okej.
Jo, men det finns ett online-museum, det finns föremål. Ja, okej, ja, men vi kan inte komma och titta på det. Nej, ja, du verkar ju också ganska normal förutom skötskan typ också. Så det, ja, det finns en viss besvikelse där. Men lite tidningsreportage och sånt har det blivit. Och det kanske beror mycket på att jag hittade på Miniatyrävens dag. Jag började skriva om Miniatyrävens dag och någon vänlig människa skrev in dig i en sån här kalender för dagar. Vad heter det? Temadagskalender. Och då tänkte jag 12 november får det bli det Miniatyrävens dag. Och nästan varje gång, nästan varje år sedan dess, det är sedan 2012 kanske 10. Inte jätteviktigt. Men någonstans där så har liksom är Miniatyrävens dag på en vardag. Då brukar jag liksom se till att ha telefonen där, för alltid ringer någon P4-station och vill prata med mig i direktsändning. Det slår aldrig fel. Någon gång så höll jag på i typ 2-3 timmar på förmiddagen. Men då hade jag skickat ut lite pressmeddelanden också. Men det är för att det är så dumt. Så att det blir jätteroligt, tycker alla. Men sen hakar ju liksom andra på. Vi ser där. Det var med TV4 på Nyhetsmorgon där. Och vi utlyste en bakverkstävling. Så det var tillräckligt många som sökte den, eller som var med i den tävlingen, för att vi skulle få fram en kaka. Jag säger inte hur många ansökningar det är. Det var inte svårt att välja. Och så gör vi lite utställningar. Miniatyrens dag i år är en söndag. Men när man är i Örebro så kan man komma och träffa mig och titta på museet där. På Konstbunkern i Örebro. Den 12 november. Det är också en fråga, hur många objekt tar man med sig om man ska ställa ut ett museum i ett museum? Jag tänker att man kan inte ta med hela samlingen, så jag brukar lämna några hemma. Så att det inte liksom blir, kan inte ha ett helt museum i ett annat museum. Merch, det måste man ha. Det är jätteviktigt. Det är kul, för då fick jag prova på att göra crowdfunding. Att man liksom samlar in lite och ser om det finns ett intresse. När vi gjorde sådana här pins, och det var jättepopulärt. Förra året så gjorde jag 10 stycken muggar, för jag tänkte det kan ju vara kanske att jag säljer några. Jag gjorde inget annat än att packa muggar fram till jul. Det var helt otroligt bra respons på dem. Så det ska jag aldrig mer göra. Hemsidan hittar man kanske främst olika typer av policydokument och sånt som är viktigt. Jaha. Jag hade några, jag tog med mig för att jag inte ska veta att jag inte liksom var hittat på här. Jag nämnde det att administration kan vara viktigt för museer. Så att här har vi en blankett för inlån. Och donationer, riktlinjer för artefakter. Och främst av allt en miljöpolicy. Och där jag kan bara läsa lite, jag ska inte läsa hela. Men Mjölby porslinsrävsmuseum förstår att det är av stor vikt att ha en miljöpolicy som verkar genomarbetad. Och är seriös och om en verksamhet önskar konkurrera med andra verksamheter. Och sen liksom, den är snott och sen bara ändrat till lite grann. Och ja, men så tittar man på hemsidan. Administration. Jag försöker hitta på lite mer administration för mig själv att göra i museet. Så jag ska göra inventering och stämpla. Men det är också ett problem att stämpla föremålet i den här storleken. Jag jobbade på en stämpelfabrik ett tag och det här var minsta stämpeln vi kunde göra. Och sen är det här med digitalisering av museet. Det är ju ett digitalt museum och ironiskt nog så strävar vi åt fel håll. Vi vill ju istället skapa ett riktigt museum någonstans. Men jag tänker att jag lämnar hela den, för jag har hört så himla många bra saker om digitalisering idag. AI och allt där, så att det ska inte jag ens ge mig på. Men framtiden kan man ju säga, den är ju lätt att prata om.
En utforskande process utan tydligt slut. Som jag sa, ironiskt nog är museet på väg åt ett håll där det blir mer, mindre ett konstprojekt och mer ett museum. Och hur avslutar man ett konstprojekt som inte liksom... Om jag tröttnar på det här imorgon, hur ska jag avsluta det? Kan jag bara sluta skriva? Eller ska man liksom sälja det på Blocket? Kan man göra det med ett museum? Jag vet inte. Eller lägga, hör jag med till ett galleri? Transmedialt konstprojekt. Här är koderna och alla filer. Jag vet inte, det är jättesvårt på allvar. Hur man hanterar det, hur avvecklar man det? Men det är så också att den dagen jag gör allt det här utan trams, satir, ironi, allt det, när det liksom, då är det ju inte längre ett konstprojekt. För då har det ju blivit ett museum. Eller hur? Och om jag vann massa pengar så skulle jag ju såklart anställa någon. Det vore ju jätteroligt. Jag fick en fråga förresten från Aftonbladet. De marknadsavdelningen där tyckte att jag skulle köpa annonsplast för 15 000 kronor, en hel sida, i deras kulturbilaga. Och hade jag haft 15 000 liggande hade jag lätt gjort det, för det hade varit så himla, himla roligt. Förstå det liksom, kulturbilaga, en hel sida, Mjölby på Slinsens, förvirringen skulle vara total alltså. Men jag har i alla fall filat på en platsannons som jag tänker avsluta här med. Vi söker en museintendent som disputerat på små och mindre rävfiguriner i porslin. Det är meriterande om du forskat på icke-västerländska rävartefakter från förhistorisk tid till samtid. Du bör vara flextålig och brinna för keramik och sociala medier och ha mångårig erfarenhet av AI i museisektorn. Heltid med möjlighet till distansarbete. Vi ser helst att du är 20-25 år. Tack så mycket!